Man ser bergsmassiv där framme. Spännande. Men leden är helt, och den är väldigt bred. Den här vägen. Här är lite mer guldig, normal stig. Så det behövs ingen fästingsspray här direkt om vi inte ska hoppa in i buskarna. Och myggor finns det inga här ute just nu. Kanske kommer sen, men vi ser inte så vid tältet.